Sen igen, du vet att ändå inte lönar sig. Ja. Jenny, vad var numret? När man har tagit någon en gång, tycker man liksom inte att de skulle lära sig då? Va? Vet inte. Malin, vad tycker du? Att när man har sagt till någon att de har gjort fel en gång, borde de inte lära sig då? Ja, man tycker ju det. Man tycker det då. Men nu tror jag att polisen kommer. Kommer polisen nu? Där kommer polisen. Ja! Ska vi ge en stor varm applåd till polisen som kommer? Nu vet vi redan att polisen kan blinka blått och den kan blinka rött och den kan låta. Nu hörde vi den låta och nu blinkar den blått. Och hoppas verkligen att de hittar den här vasen igen. Jag är så trött på det här när man säger åt folk att de ska skärpa sig och man ger dem böter och de grips och så ändå gör de samma sak igen. Hej! Hej igen, Magnus. Hej, hej igen. Igen. Det var han här, samma typen igen. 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 Alltså, satte ni inte honom i buren? Jo, men allt löste ju sig snabbt och fint så vi måste ju lämna tillbaks och fixa det där. Så grått var det ju inte. Ja, har det. Men om ni får fast honom nu, skulle ni kunna hålla honom resten av dagen? Ja, men nu är det en stående fråga igen då. Var såg man honom senast? Vart försvann han någonstans? Kommer någon ihåg? Var sprang han? Han sprang där. Från scenen så sprang han ner på gräset. Okej, då ska vi prova igen. Jättebra. Det här, ifall ni inte var med här tidigare så... Samma skurk var upp och så tog han samma sak igen. Och då ringde vi också efter Magnus och Magnus hund Scooby-Doo. Och de spårade upp honom. Så nu håller jag verkligen tummarna att de lyckas igen. Tror ni det? Ja. Ja, det tror jag också. Hoppas. Då vi ser. Cecilia. Hej Cecilia. Det här, tror du att de lyckas? Ja. Det tror du? Ja, bra.
Det hoppas jag. Jag skulle verkligen vilja ha tillbaka den. Det här. Ska vi se. Hör någon någonting? Kommer de att lyckas? Kommer de att lyckas? Jag måste titta ner. Seb. Det här, du är tekniker. Det här, om de inte skulle lyckas nu, skulle man kunna hitta något spår efter skurken då? Vi brukar hitta spår för det mesta. Vi hittar skoavtryck och fingeravtryck och andra spår. Just så. Det här, jag har förstått att om någon blöder så utav blodet kan man också hitta spår. Ja, då kan man hitta DNA som man kan jämföra med skurkens blod eller DNA. Nu kommer boven, nu får du prata med honom. De hittar honom! Ja! Gick det bra, Magnus? Ja, det gick ju igen bra. Där är boven. Går inte att misstolka det heller. Är vi alla överens om att det var han som tog den, va? Ja! Ja, bra. Alltså, då är det dags att lämna tillbaka den då. Har du någonting förlåt eller något sånt där att säga? Okej då, förlåt. Jag måste säga att jag har lite svårt att tro på dig. Det här var sista gången. Sista gången? Hoppas att de sätter in dig i buren och kastar bort nyckeln. Nej! Jo, iväg mig. Jag orkar inte se. Det här... Jaha, Magnus, det gick bra igen. Det gjorde det, ja. Det här, jag presenterar dig och Scooby, men ska du tala om vad Scooby-Doo är för någonting? Scooby-Doo är en 3,5-årig belgisk vallhund Malinois. Så han är min fjärde polishund. Och jag fick han som 8 veckor gammal, eller 10 veckor gammal, från Holland. Men alltså, han är inga finsk född? Nej, han är inga finsk född. Han är inga finsk född. Det här, vad krävs för att bli en polishund? Vad krävs av hunden? Nå, jag brukar säga att att välja en polishund, kraven är bra mycket högre än att välja en polisman eller kvinna. Att det testas ordentligt och många gånger så lyckas det ändå inte. Men att ett talande exempel hur svårt de har vid polisyrkeshögskolan eller polisinrättningen är att chefen för polisinrättningen får ner till Amsterdam i 2 dagar bara för att hämta en valp. Och det är han här, så det är lite sån här prestationsångest på det. Du vill inga misslyckas med den här hunden, menar du? Nej, men tittar man till grundutbildningen när de får valpar då, här, så är ungefär 60% av valparna byts ut i grundutbildningen. Mm. Ja, det är ju viktigt att hunden fungerar. Det är ganska mycket ni gör med polisen. Vi gör en hel del. Jag brukar tolka det som lite som Carolina Klyft. Att en mångkampare som ska kunna en massa olika delar och måste kunna det för att få ett slutresultat. Mm.